Du känner väl Piggelunk? Den snälla igelkotten som kom till Rundhults gård och snart blev god vän med alla som bodde där. Den runda bullgubben och den runda bullgumman som bakade bullar hela dagen. Tuppen Kuckelikule som gol uppe på sopbacken klockan 7 varje morgon. De vimsiga hönorna, Fina Lina och Mina. Den kolugna kossan fru Karlsson. Och den feta och makliga grisen herr Johansson. Och så Mufti, taxen som var lite tjurig av sig. Men som i alla fall så småningom blev god vän med Piggelunk han också. Och nu tänkte jag berätta för dig hur det gick till när kungen kom till Rundhults gård. Det kom en trumpetare en dag och trumpetade i sin trumpet. Kungen kommer, ropade trumpetaren. Kungen kommer för att provsmaka bullar. Bevara oss väl, ropade bullgumman. Och jag som har mina gamla bagarkläder på mig. Egentligen borde man ju ha hovdräkt med puffärmar. Det tycker jag också, sa kossan fru Karlsson. Hinner inte bullgumman och jag åka in till stan och skaffa oss varsin hovdräkt? Kungen är här när som helst, ropade trumpetaren. Jag är inte intresserad av kungar, sa taxen Mufti. Jag kommer inte att hälsa på honom. Men jag har hört att man kan få en orden, sa Kuckelikule, om man gör sig till lite för kungen. Jag för min del har tänkt att hälsa honom välkommen från sopbacken med en sång. Kungen kommer, ropade trumpetaren. Och där kom 4 hovlakejer bärande på en förgylld bärstol och i den satt kungen i röd mantel och med krona på huvudet. Kuckelikule skyndade sig till sopbacken och ställde sig högst uppe och sjöng sin sång. Kuckelikul, herr kungen nu. Välkommen önskar både herre och fru. Välkommen önskar vi alla nu. Välkommen önskar ni kossa mu. Välkommen önskar vi alla 7. Kanske man kan få ordnarna nu. Vi höjer ett fyrfaldigt kuckelikul för kungen kuckelikuckelikul. Kungen tittade ut ur bärstolen och vinkade med sin kungliga hand. Och Kuckelikule sträckte på sig uppe på sopbacken. Och Fina och Lina och Mina försökte niga, men det gick inte så bra. Istället satte de sig mitt i soporna. Men nu satte hovlakejerna ner bärstolen och kungen steg ur. Och så tog han fram ett manuskript som hans första handsekreterare hade skrivit. Och så sjöng han. God dag, jag är kungen, god dag. Den kungliga kungen är jag. Jag har kunglig krona av gyllene guld och av gyllene slantar i fickan full. Och är du snäll så kanske du får den kungliga gyllene guldstjärneorden. Nu klev Piggelunk fram. God dag, sa han till kungen. Namnet är Lunk. L som i lingonsylt och U som i ugnspannkaka och N som i nyponsoppa och K som i kalvkotlett med stekt potatis och gurka och sås. Förnamnet var P. P som i parkering förbjuden om det är ett streck över. Men det är det inte, så därför är det Pigge. Och jag förmodar att det är hans majestät konungen som har den äran att samtala med mig. Du är tydligen igelkott, sa kungen. Släktet är Rhinaceus. Att vara, sa farbror, sa Piggelunk. Det var latin, sa kungen. Jag kan bara ett ord på latin, sa Piggelunk. Och det är mjölkskål. Vad heter det då, sa kungen. Mjölkskål, sa Piggelunk. Ja, men vad heter det på latin, sa kungen. Det vet jag inte, sa Piggelunk. Men du sa ju att du visste det, sa kungen. Jag råkade säga fel, sa Piggelunk. Och nu tror jag att bullgubben och bullgumman gärna vill ta emot kungen och bjuda på bullar. Där kommer de just. Bullgubben, det är jag, ska ni veta. Bullgumman är vad jag brukar heta. Jag bakar bullar runda och fina. Jag bakar lika fina som dina. Bullar med socker och kardemumma bakas av bullgubben och hans gumma. Bullgubben och hennes gubbe kan baka bullar som smakar som bullar ska smaka. Härliga bullar med socker och russin, 10 öre för 11
dussin gulliga bullar. Bulliga bullar, skinande, doftande, gullgula, gulliga, bulliga bullar. Se, vi har inte hunnit rusta oss riktigt, sa bullgumman. Så därför har vi arbetskläderna på oss i så här. Men det är ju som det ska vara, sa kungen. Jag vill se mitt folk i arbete. Arbete befordrar hälsa och välstånd. Kungen kanske behagar hänga av sig kronan på spiken där, sa Piggelunk. Såvida inte ers majestät behagar ha kronan på sig, sa bullgubben. Han kan väl inte ha kronan på sig inne, sa Piggelunk. Pigge, pigge, Piggelunk, han har taggar på sin rygg. Sticker dig om du är stygg, men om du är riktigt, riktigt snäll, så kan du nog försiktigt klappa Pigge, Piggelunk. Pigge, pigge, Piggelunk är så fridsam och så snäll. Trivs när dagen blir till kväll. Nosar, sniffar, snusar, fnyser. Helst när inte solen lyser. Det gör Pigge, Piggelunk. Pigge, pigge, Piggelunk lunkar långsamt till sin skål för att få sitt aftonmål. Det är klart att mjölken är den bästa mat som finns i världen, tycker Pigge, Piggelunk. Det kommer någon smygande, se skrämda fåglar flygande. Det rispar och det raspar bland alar och bland aspar. Hans bejar och hans banar bland tallar och bland granar. Han hånler och han smilar bland säljar och bland pilar. Han kommer skogens strövare, den elaka, den otäcka, den hemska Mickelrövare. Den elaka räven Mickelrövare kom smygande. Ett fönster i huset stod öppet. Det var fönstret till det rum där bullgumman brukade baka sina bullar. På bordet framför fönstret låg en stor bulldeg. Från skogen hade Mickelrövare med sig en påse med giftig flugsvamp som han hade smulat sönder. Nu sträckte han in sin långa arm och strödde ut flugsvampsgiftet och blandade hastigt in det i degen. Och sen smög han sig bort med ett otäckt hånleende. Under tiden höll kungen och Piggelunk och bullgubben och bullgumman till i det andra bagarrummet, det rum där bullgubben bakade sina bullar. Nå, berätta nu hur ni bakar, sa kungen. Jo, sa Piggelunk innan varken bullgubben eller bullgumman han får en syl i vädret. Jo, vi bakar och bakar och står i. Vi har mjöl och så gör vi en deg och vi knådar och har oss och vi bakar och bakar. Och vi har kardemumma och kryddpeppar och vitpeppar och svartpeppar och socker och salt och mandel och nötter och russin och saffran. Och vi bakar och bakar. Hur många bullar blir det av en deg? Frågade kungen. Bullgumman skulle just öppna munnen, men Piggelunk kom före. Ja, se, det är olika, sa Piggelunk. Ibland blir det flera och ibland blir det färre. Det beror på storleken. Och vi bakar och bakar. Och vi har senap och vanilj och strösocker och bitsocker och saffran, men det sa jag visst. Och så har vi kamel. Du menar förmodligen kanel, sa kungen. Nej, jag menar äppelmos, sa Piggelunk. Vad är det för konstruktion på spisen, sa kungen. Konstruktion och konstruktion, sa Piggelunk. Det är en spis som det brinner i, om man tänder på förstås. Då blir det eldsvåda, så att säga, inne i spisen. För då brinner veden upp. Nu vill jag se på det andra bagarrummet, sa kungen. De gick in i bullgummans bagarrum. Men Piggelunk vädrade och sniffade och snuffade. Vad var det för besynnerlig lukt? Ingen annan märkte något. Men det gjorde Piggelunk. Det luktar räv, sa Piggelunk. Det kan jag inte känna, sa kungen och skrattade sitt kungliga skratt. Du misstar dig nog, min lille vän. Det luktar räv, sa Piggelunk. Och det luktar något annat också, om degen.
Strunt prat, sa bullgumman. Nu sätter jag in degen i ugnen. Stopp, ropade Piggelunk. Det luktar flugsvamp om degen. Vad pratar du för dumheter, sa bullgumman förargad. Det är flugsvamp i degen, sa Piggelunk. Så pass mycket har man väl varit i skogen så att man känner igen flugsvampslukten. Titta här, ser ni inte att det är söndersmublad svamp? Och titta där i fönstret. Ett rött hårstrå, och där är ett till. Mina damer och herrar, det är Mikkel Rövare som har varit här och tagit och lagt flugsvamp i degen. Lita på P. Lunk. Du har räddat mitt liv, sa kungen till Piggelunk. Och för all del, det var så lite, sa Piggelunk. Det vill säga, jag menar, det gjorde jag så gärna. Nu måste jag genast utdela ordnar, sa kungen. Trumpetare, blås en festlig fanfar och säg till alla att samlas på gården. Ska ske, ers majestät, sa trumpetaren och blåste. Skynda dig, Johansson, sa fru Karlsson till herr Johansson. Vi får en orden på gården. Kom, flickor, sa Kuckelikule till fina Lina och Mina. Nu ska vi få ordnar. Jag kommer inte med, sa Mufti. Jag viftar inte på svansen för kungar. Och Mufti satt vid sitt hus och tjurade. Mufti är en tjurig tax. Om du säger kom nu strax, så tittar Mufti bort ett tag och tänker, det bestämmer jag. Så gäspar han och låtsas att han inte hört det minsta skratt. Men väntar du i en minut, så kommer Mufti nog till slut. Mitt kära folk, sa kungen när alla var samlade, alla utom Mufti. Jag har beslutat att utdela min kungliga gyllene guldstjärneorden, största kungliga storleken med briljanter och diamanter, till Piggelunk. Piggelunk som har räddat mitt kungliga liv. Kunde inte du ha hållit dig framme, Johansson, sa fru Karlsson till grisen herr Johansson. Du kommer alltid för sent till allting. Du bara ligger och sover och snarkar. Jag snarkar inte, sa herr Johansson. Det händer ibland att jag grymtar, och det är en helt annan sak. Fru Karlsson, hon är en präktig ko. Herr Johansson, är gris, må ni tro. Det bor i samma hus de två, men du får inte snarka så, säger fru Karlsson då och då till herr Johansson. Jag snarkar inte, jag grymtar bara, brukar han svara herr Johansson. Men herr Johansson fick också en orden, kungliga guldstjärneorden mindre storleken, och den fick fru Karlsson också, och bullgubben och bullgumman och kuckelikulo och fina och Lina och Mina, alla fick den utom Mufti. Men när kungen hade gett sig iväg gick Piggelunk bort till Mufti. Han tyckte att Mufti hade en stor tår i ögat. Du är väl inte ledsen, sa Piggelunk. Ledsen och ledsen, sa Mufti. Jag bryr mig inte om kungar och jag tar inte emot ordnar, men nog borde det väl finnas någon rättvisa i världen. Du kan få min, sa Piggelunk. Mufti spetsade öronen. Vill du säga det en gång till, sa han. Du kan få min, sa Piggelunk. Egentligen, sa Mufti, så tar jag inte emot ordnar, som sagt, men är det så att du mycket gärna vill, så är det klart att jag kan ta den.